Oljan faller och börsen rusar på nya uppgifter om ett potentiellt krigsslut. Samtidigt så får Novo Nordisk i Köpenhamnsbörsen att öka i vikt. Det är mycket att bita tag i dagens börslunch. Det är den 6 maj. Stockholmsbörsens breda index upp 2,6%. Börsen stack efter ett utspel om fredshopp som vi ska återkomma till alldeles strax. Men vi hade tänkt snacka hälsovård. Vi har med oss Ulrika Bjerke på Arctics hälsovårdsdel och så Johan Unnerus på SB1. 2 svenskar som jobbar för norska utmanare och vi ska prata om danska hälsovårdsbolag. Passar väl bra? Innan vi kommer dit ska vi snacka lite börs först med tanke på den stora rörelsen idag. Min känsla är att hälsovård har gått lite knackigt, i alla fall i Europa, men du håller inte riktigt med. Nej, jag håller inte riktigt med. Jag ser att biotech har varit förvånansvärt starkt om man ser globalt. Bara för ett tag sedan så låg biotech-indexen i USA bättre än S&P 500 i sånt här geopolitiskt osäkert läge. Så det är väldigt intressant. Vi har en graf här där vi ser ett världsindex mot ett hälsovårdsindex för att argumentera för någon slags kräftgång eller mot i tid. Men du kanske inte heller håller med om det? Nej, men det är ju väldigt olika delar i sektorn. Vi har ju en hel del mindre bolag också. De har ju fortsatt ganska tufft. Och sen har vi sett på senare tid att medtech har börjat på röra sig lite mer positivt. Så att det är en spretig bild. Ja. Spretig bild med flera danska glädjepiller i mixen. Men innan vi kommer dit, Nike. Så tänker jag att vi ska titta lite närmare på räntorna som handlas kraftigt ner. Det här då på uppgifter om att USA och Iran kan närma sig en överenskommelse som skulle då kunna få slut på konflikten som har pågått i många veckor nu. Jens Magnusson, chefsekonom på SEB, välkommen till sändning. Jag undrar vad du säger om de här uppgifterna till att börja med. Ja, de är ju svårtolkade. Det är ju en nyhetsbyrå som har det här. Det ska finnas en one-pager mellan Iran och USA där man då börjar på något sätt närma sig en överenskommelse. 14 punkter har vi hört att den ska innehålla, men vi har inte fått det där bekräftat riktigt från, framförallt inte från iranskt håll eller så att säga från fler källor. Så att riktigt övertygad kan man inte vara. Men marknaden har uppenbarligen tagit fasta på det här. Handlar ner räntor, handlar ner oljepris och handlar upp börsen. Så att uppenbarligen så tycker man att det här är tillräckligt trovärdiga uppgifter för att man ska handla på det. Men just den här kraftiga reaktionen som vi ser egentligen brett över spektrat, tar vi ut för mycket förskott hela tiden på ändå ganska knapphändiga uppgifter? Alltså, who knows? Det är ju så här så att det verkar ju som att det finns någon sorts underliggande vilja för börsen och marknaden att priserna ska upp. Alltså bolagen går ganska bra. Det finns lite underliggande krafter som gör att det finns ett stöd för börsen. Så att vi tycker vi har sett det ett tag att man handlar ner kurserna lite när det kommer dåliga nyheter och ganska mycket när det kommer bra nyheter. Så att därför har vi sett då utvecklingen där det här har jobbat sig uppåt över tid och ligger där runt all time highs och ligger högre nu än när kriget startade och allt sånt där. Som kanske är lite kontraintuitivt egentligen, men icke desto mindre så är det där vi är. Om vi just den här gången går för mycket på de här uppgifterna, ja det får ju framtiden utvisa. Det är ju inte någon brist på uttalanden, i synnerhet inte från president Trump om att det här kriget är slut eller nära slut eller över och man har vunnit och så vidare. Så att det där har ju många nästan slutat lyssna på. Nu kanske det här ändå bedöms lite mer trovärdigt då, så vi får väl se om det håller eller om det blir ett nytt bakslag. Börsen lyssnar ju uppenbarligen på det kraftiga uppgångar. Ni kom ju nyss med en färsk konjunkturprognos. Ni som makrospanare, konjunkturutblickare och inflationsbävare, påverkas ni av den här typen av endagsrörelser? Nej, det gör vi ju inte annat än att om det visar sig vara sant så är det klart att det är jätteviktigt. Jag menar, våran prognos då och rapport som vi släppte igår, den var ju egentligen ganska optimistisk. Ja, vi drog ner tillväxten på de flesta håll, men det handlade ju alltså om ett par tiondelar eller uppemot kanske en halv procentenhet som mest. Så att fortfarande en ganska hälsosam tillväxt på många håll. Ett par procent i USA, kanske knappt 1% i Europa, 4,5-5% i Kina och så
vidare. Och den byggde ju sin tur på ett ganska optimistiskt scenario att vi faktiskt skulle få se ett slut på kriget och ett gradvis öppnande av Hormuzsundet innan sommaren, som vi uttryckte det lite vagt. Och det är klart att är det här ett tecken på att det faktiskt är på väg? Ja, då känner vi oss förstås snarast då stärkta i vår prognos. Men vi springer ju inte på makrosidan riktigt lika snabbt som man gör på marknadssidan. Så det är klart att vi vill ofta se lite mer innan vi verkligen lägger om prognoser. Men bara lite kort, just de här väldigt kraftiga svängningarna på marknaden, säger det någonting om hur ekonomin mår? Ja, alltså det gör den ju i någon mening att vi lägger väldigt mycket vikt vid utvecklingen nu av det här kriget och i Hormuzsundet generellt. Så det är klart att det gör vi ju lite till mans, oavsett om vi är aktiehandlare eller makroekonomer. Så det tycker jag det säger någonting om ekonomin. Men jag tycker också som sagt att det säger någonting om att det finns ett underliggande styrka i aktiemarknaden. Den vill liksom upp och tar varje chans att handla upp och sen backar man bara lite när det kommer bakslag. Så att ja, det säger väl också någonting om tillståndet i ekonomin. Och sen att vi förstås får tillhörande reaktioner då på oljepris och på räntor. Så att säga, de hör ju ihop. Det är därför ränteförväntningarna stack iväg uppåt när kriget kom. Det var ju på grund av energipriser och förväntningar på vad centralbankerna ska göra. Och nu går de åt andra hållet. Stort tack Jens Magnusson för att du var med här i Börslunch. Börsen är alltså upp 2,5%. Oljan faller tillbaka 7-8% nu. Å andra sidan så är det ingenting mot den glädje vi sett på Köpenhamnsbörsen under morgonen. Innan vi kommer in på Novo Nordisk så vill jag kort nämna Demant som utvecklar hörselvård vid olika hörapparater helt enkelt i olika former. Gått svagt senaste året men rusade 15% i morse efter att rapporterat 9% organisk tillväxt och höjda priser just inom hörapparater. Den senaste modellen heter Oticon Seal med AI-baserad signalbehandling. Den är så bra att prognoserna visserligen ligger kvar, men man säger att den nedre delen av prognosbandet inte längre är relevant. Ambu i Danmark var lite tuffare, men jag tänkte vi ska gå vidare till Köpenhamnsbörsens stora pjäs Novo Nordisk. Jag vet inte om det är största bolag längre, men det var det länge i alla fall. Ja, det är ju en väldigt stort bolag. Jo, men rapporten var ju väldigt bra. Visst, det är ju långt ifrån över, men man får ju ta det i perspektivet var Novo kommer ifrån. Det har ju varit en enormt tuff tid, mer 1,5 år där kring. Närmast fritt fall utan att ta i allt för mycket. Så att det är både en stabilisering och framförallt ett kvitto på att de här nya typer av läkemedel, pillerbaserade viktminskningsprodukter som både Lilly och Novo lanserar, det är ju en ny klass helt enkelt och den kommer ju i år. Lilly alldeles nyligen och Novo är precis i början på året, i januari. Och att det är bra tryck där och att det får ett stort genomslag då. Och det är väl också den största överraskningen, positiva överraskning i rapporten då. Men även obesity-delen, resten går också något bättre, men utmaningar inte minst på diabeteshållet fortfarande. Nej, men för jag undrar hur mycket är just pillerna och hur mycket är det här 340B-programmet? Exakt. Och för de som inte vet då bara, det är det här ett amerikanskt läkemedelsprogram som gav en positiv effekt i rapporten. Ja, 340B var väl egentligen så att man hade satt åt sidan en reserv för att man skulle kompensera patienter som krävt att de betalat för mycket. Och den la man tillbaka och det var drygt $4 miljarder. Så att det påverkade ju jättemycket. Så ska man se, vinst per aktie rapporterades ju över 10 kronor. Men tittar man på den justeringen så blir det 6,60. Så då blir det en typ flat utveckling jämfört med förra året. Så det är ju en ren one-off som är egentligen legalt kopplad. Vad det gäller pillret så skulle jag vilja säga att det är en otroligt viktig del av den här rapporten. Och vi ser nu att de får 200 000 nya patientförskrivningar i veckan, vilket är väldigt starkt. Sen kan man titta i övrigt på Novos produkter så går de inte fantastiskt bra. Och det vi måste vara observanta på, jag är väldigt glad för den här rapporten men jag tycker också att man ska vara lite nyanserad och se på
alltså följa det här väldigt nära, för vi har väldigt stark prispress på den här läkemedelsklassen generellt. På Novos Wegovy i USA så har det varit en svår prispress under första kvartalet så det är på injectable. Så det är egentligen det nylanserade pillret i USA plus icke-amerikansk försäljning som har hållit Wegovy uppe. Och sen så har vi då, precis som Johan var inne på diabetessidan så har vi liksom en ganska svag utveckling. Så det hänger jättemycket på det här pillret. Och då har det varit en diskussion, vad händer när Lilly lanserar sitt piller? Och de har lanserat sedan 3-4 veckor och har inte alls haft samma lanseringstillväxt som Novo hade när de lanserade. Jag tror Johan har skickat in en bild på det, tror jag. Ja. Kanske. Exakt. Ja. Just det. Och då kan man ju säga så här att ja, men vad beror det på? Det finns skillnader för de här pillerna. Och väldigt kort, jag tror vi pratade om det förra gången jag var här. Novos piller har lite mer effekt. Det har lite bättre viktminskningsprofil. Men det måste man då ta på fastande mage. Medan Lillys piller, på den datan som är tillgänglig nu, har lite lägre viktminskningseffekt men kan ätas när som helst. Så då är det lite grann, vill man ha äpplen eller päron. Och so far så ser ju marknaden att nu har inte lanseringskurvan för Lilly varit lika brant som för Novo. Alltså så är det här de är svagare helt enkelt. Men jag vill ändå hävda att Lilly har varit på marknaden under en månads tid och de har väldigt starka marknadsföringsmuskler. Så vi kan gott se att Lillys Foundayo, som den heter, tar iväg. Det finns också, om man ser på hela franchisen på Lilly versus Novo vad det gäller GLP-1 totalt sett, så kan man se, jag tror vi har en bild på möjligen totala här. Utan att gå in alldeles i detalj. Men den här översta kurvan, Den gröna. Den gröna, ja precis. Det är ju tillväxten för Lillys, så att säga, GLP-1-or totalt sett. Och sen har vi den lila där som är för Novo. Och det man kan se är ju, och det här är ju marknadsandelar, så de är ju alltid varandras spegelbild. Och det man kan se är ju att Lilly i den här injicerade delen, den har ju verkligen gått mycket starkare än Novos Wegovy. Och det är det som är lite förklaringen också till aktiekurserna, att Lilly kom och konkurrerade som de gjorde. Men så ser man här på slutet att den lila kurvan, den tickar upp på marknadsandelar medan då den gulgröna går ner. Och det är ju ett resultat av att pillret har kommit. Så att Novo har ju fått hjälp av pillret att öka marknadsandelen. Ja, kan vi gå tillbaka till den förra bilden där? Den är ju rätt intressant för att man ska ha i åtanke då att den här skillnaden då i viktminskning, och den här marknaden har kännetecknats av att den som har bäst viktminskning tenderar att vinna. Det var det vi såg i tidigare grafen också på injicerbara. Skillnaden är typ runt 30% till Novos fördel, och det är ju intressant. Det finns också en tolerabilitetsaspekt på det här, att den är bättre tolererad bland patienter. Och sen har man en label som... Vad innebär det? Ursäkta. Mindre biverkningar. Mindre biverkningar, man mår bättre, man tenderar att fortsätta ta pillret längre. Och man har också en fördel på risksidan på hjärt och kärl, för där har man nytta av den äldre semaglutiddata då. Medan Foundayo bygger på en småmolekylär som går genom levern, så det är ett obevisat område. Ett helt nytt läkemedel. Så att det här är liksom stökig materia, och det blir extra intressant då med tanke på att Lilly eller Novo har då en fördel nästan 5-1 här de första veckorna om man lägger dem neck to neck. Medan förväntningsbilden i marknaden, jag vet inte om vi har den grafen eller Vi har tabellen. estimat för 2030. Just det. Då ser man liksom att förväntningsbilden är snarare tvärtom. Så something has to give. Liksom. It doesn't make sense. Nej, men, och vad är det som måste give då? Ja, men om vi fortsätter att gå tillbaka till det är bara en kort sak. Den andra grafen som Alltså får marknadsandelar. GLP-1. Ja, just det, den andra, totalen. För det här är intressant, för att injicerbara är ju väldigt kraftiga då. Man går ner typ 20, 21, 22, 23, 24% på mellan 65 och 80 veckor. Men i realiteten så slutar patienter efter 6-9 månader. Och vad gör man sen?
Det här är oskrivet Sen går man upp i kort. vikt igen, va? Sen går man upp i vikt eller tar låg dos eller tar vi oral Wegovy eller Foundayo. Så att de här det finns en connection här som man inte tänker på. Det kanske inte spelar så stor roll om det kommer nya produkter som levererar 25% eller 20%, för patienterna är nöjda efter 6-9 månader, men man har ett stort behov av att gå in i maintenance-delen. Jag tror exakt, va? Och jag tror vi kommer se segmentering av den här marknaden. Det kommer ju nya spelare, det är en sak om några år. Men Lilly har också en ännu mer effektiv viktminskningsläkemedel, Retatrutide då, som är en trippel G som man säger. Det här är ju mer en dubbla G då. Vad det gäller. Desto mer gen, desto bättre, eller vad? Desto mer effekter på matsmältningshormonerna. Men så jag tror vi kommer se en segmentering där du har de som är gravt överviktiga, obesa, kanske måste ta Lillys, det här nya läkemedlet, och då kanske de kan sälja det till en premie. Sen kan du ha det här maintenance till en väsentligt lägre pris och bredare volym. Och jag tror också att läkemedelsbolagen båda två egentligen kämpar med att finna fram hur ska vi uppehålla vikten efter att vi har gått ner. För precis som Johan säger, det är många som slutar efter 9 månader. Och då, om man inte har varit duktig med att ändra sin livsstil väldigt kraftigt, då går man upp igen. Och det är inte alls bra, för då har man gått ner en kombination av muskel och fett, och så går man upp fett. Så det är ingen bra cirkel att komma in i. Och där jobbar läkemedelsbolagen. Lilly jobbar med och det finns flera mindre bolag som jobbar med att spara muskelmassa till exempel i viktnedgång. Men Novo till exempel, de har också i sin pipeline läkemedel för att ha maintenance, alltså långtidsbehandling. Men baserat på det ni säger nu, baserat på de grafer vi ser. Ska vi köpa eller sälja? Nej, men, vilken är vinnaren? Alltså aktiekursmässigt ser det ut som att Eli Lilly är vinnare. Novo har vi ju skojat mycket om att kursen har bantats. Och om man ser på förväntningarna på 2035 så tolkar det ändå som att Eli Lilly är en starkare spelare. Ja, men alltså, det beror ju på. De är ju också, har ju extremt olika multiplar. Så att Novo handlas ju idag på vad är det, 14,5 och sånt där. Och det är ju en ganska så låg värdering om man ser hur de har handlats historiskt och så vidare. De ligger väl i genomsnitt på gruppen stora bolag. Men det finns ju de argumenten som var när vi satt och pratade om att Novos aktiekurs har bantat. De argumenten finns kvar. Det vill säga då att Lilly har en bredare produktportfölj, de har fler uppföljare, Novo har mera prispress, patenten går ut tidigare för Novo. Så hela det scenariot är kvar, men det som då är just nu, avvikande på det positiva hållet, det är den starka utvecklingen för tabletten. Så det är klart att egentligen skulle jag väl säga att jag fick frågan här av Gabriel, är det här vändningen? Ja, det är ju starkt idag och det kan säkert fortsätta att gå bra ett tag, för aktien har ju varit extremt svag. Men man måste vara väldigt observant på att följa den här utvecklingen, för det är en jobbig situation för dem de närmaste åren på det stora hela. Men tabletten är ett verktyg att reda upp det. Samma fråga till dig. Ja. Ja, de här två bolagen har hållit på, konkurrerat neck to neck och skapat insulinmarknader, andra marknader i 100 år. Hade det här skett för 100 år sedan hade vi pratat radio. Men jag hade kunnat ställa samma fråga. Jag misstänker att de kommer att fortsätta utveckla den här marknaden tillsammans, och eftersom det antagligen är en del olika typer av investerare som tittar på det här. Det kan vara klokt att ha båda i olika proportioner, och nu talar väl en del för att man ska kanske ha lite mer Novo och lite mindre Lilly än man kanske haft under en period. På grund av värderingen också. Men jag tolkar som att du är lite mindre oroad över att Elis marknadsföringsmuskler ska göra att de kommer ikapp. Är det en rimlig sammanvägning av era? Båda de här företagen har ju väldigt stora muskler, och det sker också en väldigt intressant förändring i marknaden, att det blir mycket mer direkt marknadsföring. De får en strategiskt viktigare position, men man ska inte underskatta Lillys muskler, och portföljen är ju starkare. Men det sker förändringar. Novo har flera lanseringar på gång redan i år, och några strategiska viktiga beslut med CagriSema och Amylin
baserade läkemedel så småningom. Så att det finns mycket som är på gång. Men naturligtvis, nu, det är fortsatt fördel Lilly. Men sen, ja, det är fortsatt fördel Lilly, men det är också så att om vi tittar framåt 2030-31 och då har patentet gått ut för Novo, men då kommer ju också de andra produkterna som ligger i pipeline. Och det här kommer ju bli en marknad med flera spelare och med många olika segment. Men det positiva då är ju att vi ser ju att pillerna nu så här långt har expanderat marknadsvolymen. Så att, och det ser vi ju också att det har varit kraftig prispress i USA men för Novo nu i rapporten. Men volymen tack vare pillerna, eller pillerna som helhet då, kompenserar. Vi ska försöka hinna med en spruta till innan programmet är slut. Men här fick jag beskedet, lite mer Novo i portföljen, i Eli Novo-mixen i portföljen idag än vad vi tyckte igår. Delar du den uppfattningen? Alltså, vi brukar ju inte prata exakt om vad våra positioner är, men jag delar uppfattningen att man kan gott ha... Jag tycker så här, beroende på att Novo har kommit ner så mycket i värdering så har vi absolut tyckt att de har varit värda att investera i. Och Lilly är en investering för att det är hög kvalitet, det är bredd. De har ju flera andra terapiområden förutom just obesity. De har fantastiska muskler att göra förvärv. De har förvärvat väldigt många intressanta bolag i år bara. Så att vi ser att Lilly är ett powerhouse vad det gäller läkemedelsutveckling, innovation, regulatorisk kunskap. De är superduktiga. Men de har ju en helt annan multipel. En skönhet och ett odjur. Båda får plats i din portfölj. Ja, och i vår också, men för olika anledningar. Och om vi ska ta oss lite till Stockholmsbörsen då och gå från obesitas till Alzheimer så har vi pratat en del om BioArctic. Den aktien har ju gått bättre än Novo Nordisk. Men hur ser ni på det bolaget idag? Ja, alltså vi fick ju frågan innan om vi tycker några bolag är speciellt intressanta och jag tycker BioArctic har varit, jag tycker ledningen måste jag säga ger cred för att Gunilla har varit fantastisk med sitt team att liksom få fram det här tillsammans med grundarna. Och BioArctic har ju då det här Leqembi som är ett läkemedel mot Alzheimer. Det säljs nu via Eisai och via då distributör Biogen i USA. Och vi fick siffror förra veckan från Biogen som visar på att försäljningen var starkare än väntat. Och det innebär att BioArctic får en fin royaltyintäkt här. Jag tror att det var, nu har jag inte papperna med mig, men 162 miljoner kronor eller något sånt där under första kvartalet. Så det är väldigt starkt i sig. Men det som är spännande i BioArctic är deras pipeline. De har både flera specifika antikroppar som är riktade mot alltså, svåra neurologiska sjukdomar. Men sen har de en väldigt spännande sak och jättekort då att hjärnan är ju skyddad av ett fetthölje som ska skydda vår hjärna och det gör ju att det har varit väldigt svårt att få in substanser i hjärnan. Men det är ju den här blood-brain, alltså blod-hjärnbarriären. Men BioArctic har då funnit en receptor som internaliseras in via det här och det gör att de kan transportera in läkemedel i hjärnan och den här då som de kallar en brain transporter. Det är ju en ny plattform för dem och där har de då gjort internationella avtal med bland annat Novartis, Bristol Myers Squibb och sen så kan de också välja att utveckla läkemedel själv. Så att jag tycker att de har fått de får en mycket mer bredd än de har haft tidigare. Ja, och det där är ju superintressant. Och man åker ju liksom, om man ska prata väldigt förenklade termer då, och snålskjuts på en hjärntransportör in i hjärnan och placera den på sånt sätt så att man kan få in. Och det är ju superintressant. Men man ska också kanske lägga till att det som ligger mycket närmare i korten, det är ju att deras nuvarande läkemedel som tas då på sjukhus och också att man behöver titta magnetröntgen. Att man har på gång en subkutan pennbaserad, lite grann som Lillys och Novos och produkter, så man kan ta den i hemmiljö. Och det är också biomarkörer på gång då. En är godkänd, ett flertal, kanske så många som 10-tal är på väg in i marknaden. Så att i närtid så har man en förändring då med
en enklare produkt att använda som också kan utöka marknaden, ta bort viss stigma runt den här användningen. Det är ju tufft att erkänna att man har sådana problem. Och man kan upptäcka sjukdomen i tidigare förlopp. För tidigare så trodde man att amylin beta i fast form var boven. Men det är ju egentligen kroppens städpatrull har varit framme. Det är restprodukterna som ligger kvar. Skadan sker när förstadiet och det här BioArctic riktar in sig på. Så kommer man in tidigare i behandlingen får man en bättre effekt. Så det är superintressant. Och i den negativa vågskålen, det som vi har ju inte det här än, och här i Sverige så har ju Tandvårds- och läkemedelsförmånsverket sagt nej till att man ska subventionera BioArctics läkemedel. Vilken effekt får det? Jag tänker att i realiteten innebär det att på svenska marknaden kan man inte få läkemedlet. Nej, exakt. För det är egentligen godkänt då, men det är inte subventionerat. Och det får alltså inte ges i den allmänna vården. Och det är skälen då som man angav var att man tyckte att det var för dyrt. En årskostnad på ungefär 400 000 kronor. Det finns andra läkemedel idag som är subventionerade som kostar så och mer därtill. Problemet tror jag man ser är väl att det är en stor volym patienter så då blir det liksom en stor belastning på sjukvårdsbudgeten. Men det är ju en väldigt märklig situation för patienterna i Sverige med Alzheimers att amerikanerna kan få ta del av det svenskframforskade läkemedlet och även andra européer men inte vi i Sverige. Så att det är en jättekonstig situation. Men Hur håller du pengarna? Ja, här har man ju agerat mer som en vad säger man, departementet än ett läkemedelsverk och det är ju anmärkningsvärt och man kan ju också dra ut svängarna och konstatera att vi brukar vara i strykklass tillsammans med England men England har nyligen gjort en uppgörelse, tar in flera cancerinnovativa produkter så nu är det vi som är i strykklass och det här är ju ett bra exempel för att det är en innovationsklinisk utvecklingsresa då om vi inte är med och stöttar den då är det väldigt svårt. Nej, och vad innebär det här för bolaget? Vi brukar prata om att den amerikanska läkemedelsmarknaden är den viktigaste för det är där bolagen kan tjäna. Det spelar ingen roll för BioArctic som helhet. Jag vill säga dock, precis som Johan var inne på, när vi då ser att det kommer bättre biomarkörer då skulle man kunna fånga upp patienter tidigare och då kommer effekten av Leqembi att vara ännu bättre. Så när man hävdar att det inte har så stor klinisk effekt då beror det på hur långt sjukdomen har kommit. Så kort, båda gillar BioArctic eller tycker du att det här väldigt, väldigt kort är liksom... Det är superspännande och det är ett bra exempel på framgångsrik svensk forskning och det är ju spännande i sig. Ja. Håller med. Och i Eli Lilly får man Alzheimer också. Men det får vi prata om en annan gång för nu är klockan jättemycket. Vi har dragit över tiden lite så går det när det stormar på börsens hav. Stort tack för att ni tittat. Börsen är tillbaka 11.45 men det blir en rapport sen redan imorgon bitti. Ja, rapportspecial klockan 8. Hoppas att ni är med oss då också. Trevligt dag. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.